Det här är Kit. Och Kit har precis flyttat till oss. Det här är hans andra dag här. Och det är en ganska stor omställning för en hund att flytta och byta flock och så, oavsett nästan vart den flyttar eller hur det går till. Och på Kit så märker man inte så mycket. Alltså som ni ser så han springer inte runt, han härjar inte, han sitter stilla och sådär. Men man ser ju på hans andning att det är något som inte riktigt står rätt till. Så jag tolkar det som att Kit är ganska stressad över sin flytt. Man ser på honom att han är orolig för att han vill gärna ha koll på saker som händer runt omkring sig. Och han kopplar inte av givetvis som ni ser. Så nu har jag tagit in honom att han får vara med mig och med Tvilling. För Tvilling är en väldigt lugn hund och hon kan ha en lugnande effekt på honom. Och sen är hon också en sån här hund som inte svarar så mycket på lek och bus eller så, utan hon gillar mest att vila. Så att hon får ha lite den inverkan på honom. Här har vi Tvilling. Tvilling undrar vad jag håller på med. I alla fall, så att Kit får vara inne idag. Min plan är att han ska få somna. Om ni har läst bloggen ett tag så vet ni att jag har jobbat mycket så med Pila, som var väldigt orolig när vi fick henne. Och då hade vi som plan att varje dag skulle Pila. Så hon, Pila var ganska precis som Kit är just nu. Men jag gissar att det kommer gå över mycket snabbare för Kit. Men i alla fall, då hade vi som plan att Pila skulle få sova en kvart varje dag. Så att jag satt med henne och gossade och kelade i soffan tills hon somnade. Och så fick hon sova en kvart. Och när hon fick sova en kvart ordentligt så hade det en väldigt lugnande inverkan på henne generellt. För som ni märker som Kit är just nu så kan han inte koppla av. Han möjligen skulle kunna sova, men jag skulle gissa att han sover med ena ögat halvöppet. Nu ska jag visa någonting också som jag har lärt mig. Som jag tänkte, hur ska jag visa det då? Som ni ser så är Tvilling också en sån hund som pysslar om väldigt mycket. Så hon har redan pysslat om Kit mycket. Så, nu ska vi se om jag kan lyckas visa då. Jag har ju ingen stativ idag. Men så här kanske kan gå om vi har lite tur. Tvilling, låt honom vara nu. Lugn, Tvilling. Vi får ta det vanliga stativet helt enkelt. Se om det går att se. Då finns det någonting som heter T-touch. Och T-touch är beröring som lugnar en hund. Och ni kan googla på det. Det stavas T-T. Först bara T och så touch. Och det finns väldigt många olika metoder. Och vi var på en endagskurs. Och då jobbar man väldigt mycket så här. Genom att bara beröra och stryka hunden. För beröringar utlöser ju väldigt mycket lugnande hormoner i kroppen på hundar. Så ni märker så håller han andan lite nu. Och det kan vara för att han tycker att det här är lite obehagligt. Men det kan också vara för att han tycker att det faktiskt är ganska skönt. Tvilling, du får vänta på din tur. Du behöver inte T-touch. De här långa och... Jag pressar ganska hårt på Kit just nu. De här långa och kraftiga beröringarna ska ge en lugnande effekt på hunden. Och så kan man jobba längs hela kroppen. Som ni märker så håller han andan när jag gör det. Nu slickar han sig lite av munnen och det är en lugnande signal mot mig. Men det kan också vara en lugnande signal som har en lugnande effekt på honom. Och nu står inte han upp, så nu kan inte jag göra den här rörelsen på rumpan. Men det jag kan göra är att ge honom lite ansiktsmassage. Och det jag skulle vilja nu så småningom, det är att han tar en djup suck. Att han tar ett djupt andetag. Att han varvar ner, kanske lägger sig ner. Någonting sånt.
är det som jag är ute efter. När man märker att han... att han börjar slappna av lite smått i alla fall. Och så här kommer jag jobba med Kitty några dagar. Tillsammans med att han självklart ska få jobba en del i spannet. Och att han ska få börja känna sig trygg i våra rutiner och i sin hundgård. Så förhoppningsvis om en vecka, eller två max, så kommer han att vara trygg i våran flock och känna sig hemma här. Tror ni, gubben? Tror ni? Det är nog bra. Så, nu ska vi snart gå och sova lite. Ni märker direkt att han börjar här så när jag slutar klappa honom. Men där hörde ni, det kom en suck.